Dalsland 4-0 mot Karlskrona. Hur lyder din analys efter matchen? Jag tycker det är starkt. Jag håller nollan även fast det är lite dippar i matchen. Så det är ändå starkt att visa att vi kan hålla nollan här på hemmaplan och studsa tillbaka efter en tung förlust av matchen. Vad var fokus på inför matchen? Att inte slarva. Tycker vi slarvade lite mot Leksand på linjerna och så. Och vi märker direkt när vi gör det i den här matchen också så får de momentum. Men i stora hela så tycker jag det var en bra match. Ja, så blir du målskytt också. Ja, det var för tiden. Det var skönt. Efter en lång skada också så är det extra viktigt. Så det är skönt. Det känns som att ditt 2-0-mål var väldigt viktigt. Karlskrona hade annars börjat andra perioden relativt bra och hade kommit upp några anfall. Men ditt 2-0-mål gjorde att de började sänka huvudet. Och så kom 3-0 direkt efter. Jo, det är klart det är energi. Tycker vi var värda något mer mål i första perioden. Så det blev lite effekt efter det målet. Så det gav bra energi. Ett riktigt skitmål sa du också i periodpausen. Ja, men det är det. Det är turmål. Det är sådana där som är sköna att göra. Och vi har snackat om att vi vill göra sådana mål. Trycka in returer och gå på kassen. Och till slut så kom det inte tur. Det är ofta att man förtjänar dem. Så det var skönt. Tre mål i den andra perioden. Bra effektivitet från vår sida. Ja, verkligen. Och som jag sa, jag tycker vi var nästan bättre i första perioden. Vi hade mer chanser då. Men sen kom målen rättvist i andra perioden. Hur förklarar du den här lilla dippen då i tredje perioden? Var ni spelare självsäkra och kände att segern var klar? Nej, det vet jag inte. Vi bara faller ur ramen lite. Men samtidigt så tycker jag det är starkt att den här matchen studsar tillbaka sista 10 minuterna istället för att fortsätta den här dippen. Så det var ändå ett steg framåt tycker jag i tredje perioden. Det kan ju ofta bli så att när man leder stort när man slappnar av och att motståndaren fall gör ett mål eller två för snygga till siffrorna. Hur viktigt är det att vi håller nollan också för vår del och Erik Källgren kanske? Ja, jätteviktigt. Som du säger, dels för Källgren och vårat självförtroende och kunna visa att vi kan stänga igen i tredje perioden och hålla nollan. Grymt, tack för ikväll. Tack.